Hej och välkomna tillbaka till mina kanaler på YouTube. Nu är jag nere i källaren för jag ska visa alla mina cyklar. Om vi börjar med militärcykeln här. Den fick inte plats här nere så vi ska ta upp den. Fast den behöver jag fixad. Och sen här är vårt förråd med alla cyklarna här inne. Och ifall jag går in här inne. Det går inte ens. Fast längst där inne kan man se Karlsson. Som är den där. Nu kommer jag visa den här. Och ifall man går in här. Där är Karlsson. En grå BMX bakom den. Eller bakom den här. Som är en monark. En blå. Sen har vi en till blå cykel. Som är en kresent. Sen är det någon svart mountainbike, en random 90-tal mountainbike. Sen är det min gammel morfars cykel och Husqvarna cykeln från 1938. Sen här, den här gröna, så man kan knappt se den. Fast den var den som var när jag fick två gratis cyklar. Som då köpte jag också den här 200. Sen är det en grön cykel här som jag fick gratis av några. För mina föräldrar hade typ dött och sen cykeln var kvar och då fick vi den. Fast den har min mamma börjat kört på för att den är typ en damcykel. Men ändå ganska cool. Den är en kresent. Den här vet jag inte vad det är. Och min gammal avarcykel är också en kresen tror jag. Sen den där grejen som man knappt kan se. Tror jag var typ 20 eller någonting. Sen här. Jag vet inte vad det är. Men sen har vi också den här 16-tumscykeln som är min lillebrorscykel. Den kan ni ha sett i den där videon jag gjorde. Som heter Glad sommar. Någon mer. Men nu så kommer jag gå upp och sen visa alla cyklar som är där uppe. Nu är jag i lägenheten, uppe i lägenheten. Så nu ska jag visa alla cyklar som är här. Den första är egentligen inte en cykel, det är den här mopeden. Sen är det militärcykeln igen. Och den här cykeln här är inte min. Det är typ min kusins cykel, fast han glömde den här. Sen har vi den här cykeln som jag fick av min morfar. Och den gick sönder, fast nu har jag fixat den. Och sen, jag går hit. Så är den här BMXen som jag målade den lila. Och idag försökte jag installera bromsar och jag var väldigt arg. Det fungerade inte. Sen har vi också här en annan BMX som jag målade med mina kusiner. Och sen har vi retro BMXen här. Och den sista som är 22 tum. Det är en gammal cykel som var 25 kronor faktiskt. Så det kommer allt för den här videon. Hej då.